Ja, då var vi tillbaka igen med ett härligt avsnitt av Value-podden. Den senaste tiden har inte hänt så jättemycket på nyhetsfronten, men vi presenterar några nyheter i podden. Nu till en början så tänkte jag att vi skulle köra någonting annorlunda och vi har ett quiz på G. Så vi kommer ställa 5 frågor där vi kommer presentera svaren i slutet av podden. Och frågorna, de kommer här. Fråga 1. Om en pokerspelare talar om ett pocket pair, vad menar han då? A. Ett par som man har i fickan och kan ta fram när det behövs. B. Ett par som man har fått i sin starthand. Eller C. Sina bakfickor om man har 2. Fråga 2. Vad betyder gutshot på pokerspråk? A. En spelare slår en annan spelare hårt i magen. B. En känsla av tomhet som uppträder i magen när man förlorar en pott trots riktigt bra kort. C. Att en spelare saknar ett kort för att få till en stege. Fråga 3. Varför bär vissa spelare huvudbonader vid pokerbordet, till exempel cowboyhattar? A. För att kunna dölja sina ögon under brättet. B. För att verka tuffa. C. För att visa att de känner till att pokerspelet uppfanns av cowboys. Fråga 4. När är det tillåtet att bluffa i Texas Hold'em? A. När någon synar dig. B. När du vill. C. När någon bluffat dig först. Fråga 5. Om man spelar poker på ett kasino så drar dealen alltid bort det översta kortet i leken innan han vänder upp floppen. Varför? A. Det första kortet är oftast en joker. B. Förr i tiden var kortlekarna i så dåligt skick att spelaren kände igen korten på deras baksidor. På så sätt visste de vilka händer de skulle få och kunde satsa därefter. C. Han delade kortet till sig själv och om han får bästa handen vinner huset potten. Det gick lite fort där, men förhoppningsvis ska ni hunnit med att sätta era svar också. Och för att lyssna på de rätta svaren så kommer de i slutet av podden. Tack för att ni lyssnat, nu kör vi avsnitt 90. Nice. Ja, musiken, jag spelar in ju... som du ska, det går bra. Nej, fy fan, vad var det där alltså? Nej, det här klipper du bort. Nej, det är avsnitt 90. Ja. Fy fan vad många vi avsnitt vi haft nu. Nu får vi nog lägga ner. Alltså när du kommer till 100, då slutar vi. Då ska jag och Danne starta fiskepodd istället. Ja, då går det, då ändrar genren till fiske. Och så kommer Martin ha en monologpodd varje vecka där han pratar om sig själv i tredje person med sina marsvin. Och hur mycket jag, nej, hur mycket jag hatar den podd liksom. Så det är en anti vägfiskpodden blir det så. Så är det, men Danne sa ju, ja, nej, Danne sa inte, jag ska bara säga, Robin sa ju att det är avsnitt 90 av Value-podden, ni vet podden där vi pratar poker, betting, fantasy, fotboll och allt där till. Välkomna alla lyssnare till en härlig liten podd. Vad ska vi prata om idag? Martin, har du fått svar på dina uppgifter än? Ja, det har jag. Men jag har inte haft tid att formatera den. Nej, varför är inte din dator formaterad? Jag har det på listan här, men jag har inte hunnit. Då vill jag gärna planera och dammsugaren ska vara redo och jag ska blåsa ur den och jag ska lägga över alla filer och jag har ju väldigt många filer. Ja, det här är sista avsnittet jag spelar in med Martin som inte har en formaterad dator. Har du inte formaterad nästa vecka, då får du spela in själv. Podden kommer vara pausad. Ja, annars. Tills Martin har formaterat sin dator. Det är obegripligt att det kan ta så här lång tid. Jag har inte haft tid. Det finns inte så dåligt som man inte hör vad du säger knappt. Ja, jag ska bara få betygen. Ja, just det, jag fick dem för 8 veckor sedan. Men jag har inte haft tid. Jag har spelat Cornhole-turnering 4 dagar i veckan. Det var en vecka sedan. Men vad har vi planerat något till avsnitt 100? Eller det är långt i tiden kanske. Nej, vi planerar. Jag vet inte vad som händer på torsdag den här veckan så att det... Alltså man får ju säga så här att det är den som har längst som får komma ner till de som är närmast varandra. Så det är bara Robin. Vi hyr en studio i Stockholm och sen så kör hur vi. Hur vet du att jag har längst? Ja, eller har du min avstånd? Ja. Nej, fy fan. Jo, men den har jag sett på kollot, vet du. Vad gött. Ja, vi skulle haft en live-podd. Det hade varit gött. Men
Ja, det hade varit trevligt. Men alltså, nu då? Jag är fan tilt. Varför det? Alltså, jag har aldrig varit så här tilt över att plussa 8000 på en söndagsgrind. Ja, just det. Alltså, det är helt otroligt. För det var ju många som var inne och kikade. Men alltså, det var så många som har djupa spring. Jag kom i pengarna med en bra stack i steken och åkte typ så här nästan direkt ändå. Var 15 kvar i Big Shot 33. Och får en damer mot femmer. Han tärnar av femma. Kommer in som ett av åtta på finalbordet i 20 eurofisten med 3700 euro på topp. Lyckas åka sexa, får inte ens 700 euro. Nej, man får inte plusvina. Jo, alltså det där var, alltså jag brukar inte vara frustrerad. Alltså jag kan backa rakt ut och inte vara frustrerad när jag går och lägger mig. Men då var jag frustrerad över att jag inte plussade mer. För att det var orimligt. Men jag fick ändå plussa, så att det var väldigt bra. Ja. Men det var en jävligt rolig söndag. Det var ju SM-event och grejer. Jag spelade ju fredags också, det kan vi börja med att prata om. För då var det också SM-event. Men då spelade inte ni, någon utav er. Nej, nix. Tyvärr. Nej, vad spelade jag? Det var PLO Deep Stack och det var High Roller. Jag spelade båda. Jag spelade en riktigt stor pott i PLO där med SS54WSO som jag fick in. Hade jag vunnit den hade jag kommit i pengarna. Haft en bra stack, men torskade tyvärr. Men i High Roller fick jag min casha. Efter en extremt utdragen bubbla så åkte jag på 15:e plats och 15 fick betalt. Så att det var ju ändå gott. Men det var inte en superintressant fredag egentligen. Jag fick också plussa. Fy fan, plusmaskin. Men jag fick plussa 6 i fredags. Men jag backade 6 i onsdag, så då var man som break-even inför i söndags. Så att det var ändå bra. Så nu... Men i söndags, då var du tilt? Nej, eller jag gjorde det efter. Men det var ju PLO Turbo och Texas Low Roller. Ja. Då spelade ju båda ni. Yes. Nej. Ja, du spelade inte PLO. Nej. Jag måste ju se, jag måste ju ha några liksom, jag kan inte spela. Du... Men hur många events var det nu? 5? Nej, 6. Det var ju sju. Events. Jag cashade 4, jag cashade 2 Texas och jag cashade 2 PLO, för jag cashade PLO Turbon. Salt. Jaha, fy fan, alltså, rackarn. Så att man är ju, jag cashade i 66% av Omaha eventsen som har spelats, alltså 2 av 3. Så det är kul. Du är så jävla taggad på PLO, alltså. Har ändå varit soft att ha liksom ett PLO-bord igång med, för det är så här, där vet man inte riktigt vad man ska förvänta sig. Det andra är ju som, ja, vardagligt. Ja. Det är nu du sätter dig på CG:t på Svenska Spel liksom, och då kommer hajarna jaga honom här, så den här Robin börjar spela CG-PLO, alltså riktigt fint. Ja, du. Du, då hade jag satt mig på anonyma bord och inte speciellt högt, så kan jag säga. För att försöka lära mig. Men för att annars skulle alla veta att jag är en riktig noob. Gött att lära sig efter kul. En SM-titel. Ja, men jag ska lära mig. På tal om SM-titeln så har vi ju en person som vi inte ska nämna vid namn. Men en av våra medlemmar som klippte ihop ditt och mitt. Ja, mest mitt blir det då. Hände från SM eftersom jag streamade. Men även din vinnande hand och lite firande och sånt där. Yes. Som finns på vår YouTube nu. Så den borde ni verkligen gå in och kolla. Den har jag kikat på idag faktiskt. Det var väldigt bra gjord. Jag tyckte kul redigering. Ja. Och lagom lång också. Eller ja, så här. Exakt 6 minuter. Och jag blev väl... Ja, där framgick det att jag var en PLO-fisk. Men det tyckte jag ändå var en bra redigering. Det var jättebra. Det var så inte allt för mycket liksom, så här, utan det var passande. Verkligen. Alltså, vad skoj. Stort tack för det, du okände människa som kanske ger dig till känna sen. Ja. Ja, för min... Ja, hur gick det för dig som bestod? Nej, jag var skittilt alltså. Nej, men jag var väl... Jag plussade lika mycket som dig. Nej, du, vad sa du? Hur mycket plussade du? 7? 8. Ja, jag plussade mindre, men jag var ändå nöjd. Jag spelar ju lite lägre också, men... Men nej, ja, det enda jag är lite besviken på, jag hade några deep runs på stars, men som sagt, det är stora fält. Men jag har valt att spela nu alla stora fält turrade på stars
på söndagar, fast de låga då, typ 11 till 22 då, eller nej, 7:50 till 22 kanske. Är det för att det gått bra i dem eller? Ja, jag vann ju bort 5 dollar. Nej, men värdet är ju fantastiskt, så till slut så om man pressar dem så kommer man ju dinga något förr eller senare. Ja, kan man spela dem lägre. Långt i dosen igen, jag och Rutger. Men föll väl på en 60:e plats. Två bord kvar i Big 750 med 3800 dollar topp. Och är det så mycket i den? Ja, ja, det är så topp här. Vet du vad jag fick? När Nej. Jag åkte, vad åkte jag? Jag har två bord kvar, jag kanske åkte 16:e, 17:e där någonstans. 80 dollar 75 kanske? Dollar. Ja. Så, men jag valde att köra på, trebettade S10 off, fick syn, träffa S, C-betta och sen hade jag typ 1 SPR på turn. Så då var det liksom, jag vill protekta, det var en monoton bräda, alltså tre av samma färg på floppen. Så jag ville ju protekta turn så att den inte får. Så valde jag att jamma, han stek syna S-knäckt, vilket är typ den enda handen som slår mig där. Då han kör tillbaks S-dom, S-kung, pre-flop. Ja, så det var väldigt så här, det är ganska, det var lite tiltande att det var just den handen. Då var det arg. Nej, men det är som, så som det är. Men hellre att köra på när det är två bord kvar liksom, än att gneta sig till typ så här 7:e, 8:e, 9:e plats liksom. För det ger inte mycket. Nej, alltså där, framförallt när det är så att andra inköpen i så mycket liksom högre, tänker jag. Så ja. Att den ger inte så mycket, utan då kanske det är bättre att satsa på. Nej. Men ja, vad ska jag säga, e-poker fortsätter leverera. Jag har sjuk upswing där. Downswingen fortsätter på åttorna. Mycket komiska. Det skulle vara kul att spela in allt det går alltså. Ja, men alltså det är riktigt sjukt alltså. Nej, men jag varit väl två outad tre turns igår på, ja men typ så här, man får in kunga och knäckt på turn. Och sen så och så vidare och så vidare. Men sjukt kallt går det där alltså. Det är sinnessjukt. Men ja. Det är ju så där, det går ju cykler, faser. Det är bara att fortsätta spela tyvärr. Unibet är också kall hittills i år. Så plus på e-poker och SVS Stars faktiskt. Och sen är vi back på vad är kvar? Unibet, åttorna, party är väl break even typ så. Ja. Så men ja, man blir ju så jävla frustrerad till slut. Det är ju riktiga jönsar som spelar på åttorna. Jönssonligan. Ja. Ja, det är, och ändå så kan man inte lyckas. Inte ens en turre liksom. Det vänder verkligen till slut. Du har ju rushat som fasen där annars liksom. Ja. Ja, men i poker är det riktigt sjuk rush just nu alltså. Junkan är så bäst. Det är poker är fint. Mm. Ja, Unibet också fint. Eller har varit. Nej, fy fan. Ja, det är den bästa sidan. Nu under SM-tiden har det varit bra. Ja, jag tycker, jo men precis. Ja, men den har jag gått bra i under ganska lång tid alltså, den sidan. Men det var du spelar med Moonwalk och Galaxy, alltså dina rackare. Ja. Ja, men jag spelar ju också dem, men då jag vinner in inga all-ins. Ja, men alltså det som händer om du reggar dem ganska tidigt, ja då händer det med någon lasta in 300 BB med dig med kung 2 off. Och sen så liksom alla de där grejerna. Och sen så, det kan bli så late också. Att det blir att du får så här riktigt sjuka grejer där folk bara typ donerar till dig. Och sen sitter du på finalbordet. Men... Ja. Och myser. Och så är Martin med på stream i 2 timmar. Sen drar han. Ja, det var lite tråkigt. Men förklaringen var i alla fall att jag kom hem sent med... Jag hann ju inte regga upp någonting. Det var ju det som var problemet med att... Jag kom väl in typ vid 8 och så drog jag typ vid 22. För jag var buss och allting, så jag hann spela en och en halv timme tror jag. Men jag hann i alla fall komma trea i homegamet. Nice. Ja, jag hade min bästa placering där någonsin också. 11:e plats där jag kom. Någonsin, ja. Det har inte gått så bra för mig där de 6 omgångarna vi har spelat. Men vilka gick det bra för? Vilka var bättre än dig? Jajamensan, det var den som placerade sig högst upp. Det var Mr. Attendant som plockade hem omgång 6. Så stort grattis till dig, Mr. Attendant. Och sen det var hans första va, som han har spelat i den här säsongen. Precis, han gick in och skrev det i Facebookgruppen. Så ja, det var ju kul. En ny medlem går och plockar hem det. Och det är inte helt ovanligt. Det har hänt många gånger förut. Och på andra platsen så kom den kära spelaren Swish Me Please.
Och det är laset. Jajamensan. Så, men grattis där i alla fall. Vad kul att plocka en tredje plats. Ska vi se om jag kanske kan vinna nästa gång, så knaprar jag in lite där på rankingpoängen, vilket vore riktigt, riktigt fint. Vore kul att kämpa om den här. Jag tror jag kommer två och trea i rankingen förut. Okej. Okay. Mm. Men då har vi någon statistik på någonstans. Ja, stort grattis till er. Topp två. Topp tre kommer jag inte ihåg om det var. Någon riktig noob var det. Ja, riktig noob. Men det var gött. Det var omgång sex. Vi har fyra omgångar kvar då. Precis. Så att det blir spännande. Jag ska vinna alla fyra som är kvar, så jag vinner sen. Ja, så jag har får en till pokal jag kan ställa bredvid min SM-pokal som man får hem sen. Jag är nyfiken på den. Och plus att jag hittade inte min Unibet-logga. Alltså, den fanns verkligen inte där. Vart hittade du den? Var den liksom så här längst fram av alla? Bland, ja. Ja, för det var min, bara det var bara så här en svart ruta. Så det liksom, jag vet inte om det hade blivit något fel då. Mm. Och hur såg den ut? Som en gravsten, eller hur såg den ut? Vadå som en gravsten? var det en pokal eller var det en sten? Varför skulle det vara en gravsten? Jag vet inte. Jag kan ju gå och hämta min, så får ni se hur den ser ut. Nej. Jag har ju redan en. Nej, men alltså avataren på Unibet, den ser ut som en pokal, och så står det SM på ena sidan och 2022 på andra sidan. Det är folk som har, det är samma som förra året, fast så såg 2021. Jaha, okej. Okay. I see. Ja, det är spännande. Jag tänkte också det där förut när du sa med den här sent i, eller late i 20-eurofisten. Det där hade jag ju också typ förra året. Jag brukar inte spela den så jätteofta, men då var jag ju typ två bord kvar, och så fick jag in SS mot S-dam med typ en så här 85 BB-pott eller någonting. Och så fick vi splitta den. Och sen så kom jag också typ 7 eller någonting sånt där, så, eller 6 tror jag. Den var riktigt vidrig. Ja. Men den där turren är riktigt fin annars. Den är jävla bra turren faktiskt. Ja, jo, den är trevlig, måste jag säga. Speciellt på söndagar. Men det var gött, jag fick ju casha 100 euro mainswetner också. Men sen åker jag med Triss mot Triss. Han hade bättre kicker. Det var lite synd, men de där har gått bra. Alltså 100 euro har gått bra för mig på e-poker, eller på Puff. Men de är riktigt, det är riktigt bra värde i dem. Alltså, det är väldigt mycket som har kvalat in och liksom kanske är lite... Ja, de är väl halvduktiga kan man säga. De kanske gillar att göra annat på fritiden egentligen. Och bara unna sig någon söndag då och då. Så kan jag verkligen rekommendera, om man ska ta sig ett skott, alltså kika in de där turrarna på söndagar på iPoker, för de är jävligt god. Poken är inte död, som man säger. Nej, det är bara springet som är dött på vissa sajter. Men det går ju omgångar som sagt. Eller i cykler som den är sån. Någons... Ska vi prata med Rutgers hittepå dansving eller? Alltså jag tyckte det bara var kul, för jag tog upp den som en punkt, alltså hur det var. Alltså den här killen som vi pratar om nu, det är Mr. fucking Rutger. Han har alltså plussat varje månad ända sedan han började spela poker under början av 2020. Och nu så backar han typ under 2-3 veckor och han har en downswing, säger han. Alltså fattar ni hur hans kurva går då? Och sen så kanske det är en liten liksom så här att den går lite rakt liksom. Ja. Och sen lite ner och det är en downswing. Det går ju dock, det är ju det att den är ganska kraftig, ja, just med att han spelar väldigt högt, och sen när det väl går skit. Ja. Så jag menar, jag kollar ju lite på hans nu på... Det är väldigt polariserad lutning på graferna kan man säga. Ja. Antingen spikar rakt upp eller spikar rakt ner. Och det är klart, har den varit 45 grader uppåt i över 2 år och sen börjar den gå 87 grader neråt under en månad eller sådär, så då är det klart, då känns det som att nu går det inte bra. Men ett exempel är ju att han, jag ska se det. Men det, så här, han har en downswing på 80 turneringar på e-poker och 150 turneringar på Stars. Jag menar, och average entrance han kör på Stars är 1900, så att Rutger, den kan hålla på. Ja, det går ju kalkulera ut i variance kalkylator, men den kan ju hålla på 2-3000 turrar om du har otur. Fy fan. Om man nu ska se det så. Ja, men det är så jävla sjukt det där med variansen i poker. Ja. Mm. Alltså i turneringar, och speciellt när du spelar större fält. Jo. Men han blandar ju, han kör väldigt, han har ju bara 233 i average entrance på e-poker till exempel. Så att det gäller ju att konkurrera ut. Jag menar, Stars kan gå flera månader, år ibland. Alltså
back. Om man nu inte tycker sinnessjuk volym. Men det är det Rutger har som fördel. Jag är back lifetime på Stars. Mm. Ja, det är väl de flesta förutom... Ja, jag har inte spelat så mycket. Men jag fick ju min klonke hotell. Var ända, den har man letat på ett tag. Sen några andra. Ja, jag tror jag är plus lifetime, men inte... Sen jag startade om så är jag 50k back alltså. Ja. Mm, det är skopen. Sen 2020. Ja, det är skopen. Skopdanne. Ja, bland annat. Ska du spela skop i år, Danne? Men då har vi börjat jobba på det. Ja, det är klart. Ska vi spela skop, men vi ska väl... Jag tänkte komma till det. Vi ska ju ha vårt 100 avsnitt där, 16 maj. Vi kör ett LAN där då, mitt i skop. Nej, när det är skop då. Det skulle vara jag kul med en grindstuga faktiskt. Kanske inte 2 veckor, men... En vecka. En helg, det är allt jag kan offra. Liksom offra. Eller det man skulle kunna göra då är att man skulle kunna ta... det vi skulle kunna göra man skulle kunna ta i slutet av maj som gjorde förut. För då kommer jag kunna vara ledig. Säg att jag kommer kunna vara ledig. Ja, för då är man ju ledig torsdag. Då skulle jag kanske kunna ta ledig onsdag. Så kör man onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Ja, det blir i alla fall 4 dagar någonting. Nice där i... Ja, förra våren. Rutger senast. Ja, ja, det var nice. Så det vore kul att göra något liknande, men jag kommer inte komma iväg lika mycket dessvärre. Men några dagar i alla fall lär man kunna, så får jag väl åka hem tidigare. Scoop 2022 runs from söndag den 8 maj till onsdag 1 juni. Ja, och jag räknade ut 100 avsnittet var 16 maj. Om jag har räknat rätt. Ja, men då formaterar jag inte datorn, så flyttar vi fram det där lite. Ah, för fan. Formatera datorn nu alltså. Ja. Nej, men vi hoppas att Rusker är tillbaka på banan snart. Så att han kan vara kaxig och sådär skönt vidrig som han brukar vara. Man får höra han, det var länge sedan man fick höra han skrika det. Woo! Ja, så vi hoppas att det vänder för dig, Rutterman. Men... det kan fortsätta. Ja, men det gör det i alla fall. Vi brukar ju inte prata om folks resultat och sådär generellt här, men eftersom Rutger är med på streams ofta så är det helt rimligt. Precis, och det som är med Rutger också att han har ju fördelen att han trycker volym. Så om man tänker variansen så sett, så kommer den ju jämna ut sig snabbare än för en själv som inte spelar lika ofta som han. Ja, din varians skulle väl vara utjämnad 2044 om du spelar 18 turneringar om året. Ja, det var lite okej, men utjämnt inte så. Nu har det ju gått hyfsat. Sen får man ju tänka om jag räknar med live och allting, så är det en annan femma. Alltså live, där ja, det går det fint där, så riktigt glad blir jag när jag ser Martin den. Spelar fler live-turneringar än online-turneringar. Nej, det hoppas jag inte. Alltså jag har inte tid i grejer, jag måste åka spela live. Ja, nej, jag kan inte formatera datorn. Jag kan inte vara med och lägga EU-tips. Jag måste åka spela live. De kör ranking. Ja, det är klart. Det är ju typ det. Ja, men gött. Precis, vi hade lite, jag tänkte bara nämna de som gick och vann i fredags i de eventen som var då PLO Deepstack och Texas High Roller. För de som lyssnar, kanske var det någon som spelade och undrade vem det var som gick och vann. Och i PLO Deepstack så var det med 141 spelare, och det var Knut 13 som lyckades vinna. Och jag vet inte om det var någon som ni battlade mot, men den spelaren gick i alla fall och vann. Jag hittar inte riktigt några andra. Ja, det är ju Robin i så fall, tror jag. Eller den cashade du inte, va? Pilot Deep Stack. Nej, det var Pilot Turbo. Precis, så Knut 13. Sen hade vi Mulen Junior som gick och vann highrollen där, Texasen, framför Amanda. Som inte är Mulen, som många trodde. Ja, det var så. Det var ju många, du har inte läst på poker.se, men det var väldigt många som kom och grattade Mulen där. Och äntligen får du ta din SM-titel. Och sen fick han säga, men det är inte jag. Utan det var egentligen hans kompis Kalvpojken som spelade under nicket. Och plockade hem den. Så det var ju en riktig jävla salt att få massa grattishälsningar. För att han hade ju ett finalbord i online SM på Svenska Spel också. I main event. Så att det var en riktig salt. Men grattis till Kallpojken som inte bara lurade motståndarna utan även många, många andra. Precis. Ja, men grattis. Och grattis till Amanda för andra platsen. För det tror jag var Amanda i alla fall.
Om japp, jag har läst det. Och sen har vi ju Origami Hero, Smultron, Blom och Rosion. Det är Robin och det är Emil och det är Rosion som är där. Så stort grattis till er också. För ja, vi hittade lite min cash där. Rosion kommer väl längst av oss, tror jag. Precis, Rosion kom sjua. Så det var kul att se. Klassisk finalbordsbubbla. Sen tror jag inte att det är någon som har rapporterat än vilka som vann igår. Det var ju någon annan. Nej, jag minns faktiskt inte. Jag har inte sett det. Det är ingen som har skrivit om den i alla fall. Det vill säga i söndags. Nej. Nej. Men det kommer stämmer, komma ut. Stämmer. Kan man slå ett slag för pokerlistings.se och poker.se där man hämtar svenska nyheter. Vilket nice. Så jag vet inte riktigt vad som är de kommande eventen som kommer på fredag. Det ska ju vara... Ja, det är väl PLO Deepstack måste väl vara nu snart. Den kommer vara... Vi ska se, det blir PLO... High Roller är det ju. PLO high Deepstacken var ju nej. I... Ja, precis. Ja, i fredags. Jag yes. menar deep, eller High Roller. Ja, High Roller och sen Texas Deepstacker på fredag. Och sen på söndag så har vi SM Texas Six Max och SM PLO Six Max. Och de är ju riktigt kul med två Six Max-event i alla fall. Ja, det är extra gött på en söndag när man har så lite bord. Då vill man ha många short-handade turneringar. Precis. Ja, det som är helst alla. Ja, jag kommer spela alla de där förutom PLO High Roller. Jag sa ju i fredags att om jag lyckas plussa 20 000 under en session så ska jag spela den. Nu var det ju, fanns ju väldigt god chans för det i söndags här. Men nej, pokergudarna ville inte. Så vi får se nu. Jag kommer eventuellt spela på onsdag, men det alltså idag när det släpps. Jag brukar alltid streama onsdagar, men nu har vi en vecka kvar innan uppsatsen ska in, så det kommer vara extremt mycket uppsatspressande. Så vi får se hur mycket tid jag är över. Men förhoppningsvis ska jag kunna köra en stream. Men annars blir det på fredag, oavsett. Det som är problemet för mig är att jag jobbar tisdag fram till kvart över åtta. Vilket blir att det blir tufft att få med en stream dessvärre. Jävlar, ska vi ta kvällspassen också när vi ändå... Så då kör Martin på onsdag istället alltså. Fan vad gött. Fan vad gött. Jag tror inte jag kan då heller. Martin. Då ska jag spela live. För då är det ranking alltså. Vilka prioriteringar. Ja, men Martin höll i sin tur på tisdag en vecka. Nej, två. Innan den bröt. Ja, två veckor innan den bröts. Nej, men jag kan inte göra någonting. Jag måste fan streama. Ni får släppa det där passet alltså. Men du får ju... Eller när slutade du så? Kvart åtta. Ja, då hinner du ju med 200-ringen snabb i alla fall. Ber du Lisa senregga Turbotista så står den och tickar där. Så. Den hinner jag ju med. Turbotista och 200-ringen snabb är de som... Det är de sista. Och sen kan du lite pillo cash game och backa massvis ja, som du gjorde förra tisdagen. Ja, sen någon finns ju alltid. Nej, du hinner på tisdag. Det blir en hyper. Åh, den startade... Ja, hyper tisdag med Martin. Den startade så dåligt kan jag säga i alla fall. Det, för jag spelade PLO cash game vid sidan av förra turen tisdags. Och då fick jag en nöt mot en som hade... Han hade redraw till nöten och färgdrag. Inte redraw, han hade att han drog till nöten och färgdrag. Och så satte han färgen på mig. Och så var det typ en sån här, ja, jag vet inte om det var typ 2,2k pot. Så den torskade jag. Och sen torskade ytterligare en till. Så jag blev tillbaka såhär 2,5k på seger till slut. Och sen så lyckades jag plussa. Men jag var ju typ inne totalt om jag räknar med segergrejen för typ nästan 7000. På liksom tisdag. Och då spelade inte jag så mycket. Men då lyckades jag vinna den här 1650 PLO-turren på partypoker för 300. Och sen tror jag kom trea i 200-ringen eller någonting sånt där också. Så fick hämta hem lite. Nice. Får man säga att man är inne för 10k om man sitter med ett bord på cash game? Jag var inne för 10k i tisdags. Alltså i paket. Jag vet inte om man får säga så. Jag har ingen aning. Det var en genuin fråga. Nej, alltså det var mer bara att jag har ju lite svårt att få ihop så här större paket när det är så att man spelar på en tisdag med att man inte vill att de ska pågå så länge. Så då räknade jag med det den här gången. I alla fall vanligtvis så spelar jag inte CG. Eller cash game som folk vill, om man ska säga. Jag förstår. Jaha, har vi något mer här eller? Ja, jag kan säga att EPT Prag, om vi bara lite först, har dragit igång. Så det har jag sett att det är vissa som ska åka ner dit ifrån gruppen och lira.
Och sätta dem igen, dra igång ett par turrar. Första highrollen vet att Sam Grafton vann i alla fall. Vet jag inte hur många som deltog. Men det är i alla fall igång och det hade varit kul att åka dit. Men det, jag vet inte riktigt. Det är så här, man drar sig lite för att resa. Sen hade inte jag planerat det heller med EPT Prag. Nej. Men det ska bli kul att se. Ni som i alla fall är där nere och spelar, ni får jättegärna lägga ut hur det går och gärna någon bild eller så också på våra olika medier om ni vill. Det vore väldigt kul att se. 100%. Och det vore väldigt kul att spela själv. Jag vet inte när CS skulle dra igång sina turneringar. Om det var, visste du det, Danne? Har du ens sagt något datum än? Nej, jag vet inte. Jag hörde rykten om maj, men... Ja, men de verkar som de skjuter upp det hela tiden. Men nu borde de inte skjuta upp det. Fattar inte vad anledningen är nu när de ändå plockar bort. Det känns som att de avvaktar bara. Ja, men förut så skulle de dra igång typ så här vid januari. Sen tror jag att det står någonting här. Poker-event. Stockholm. Vi kör igång våra... Ja, nu är det dags. Den 17 mars kör vi äntligen igång våra efterlängtade pokerturneringar. Ja, okej. Okay. Så jajamän. Ja, kanske blir ett besök. Ja, nästa torsdag. Jävla vad Danne har sprungit bra nu när det är tajat på live helt plötsligt. Ja, men det är helt sjukt. Det kan ju varit det att man var lite otaggad när det gick dåligt också. Mm. Fast då är ju dom har vi spelat live. Du var positiv i streamen i söndags. Vad tycker du? Ja, men jag hade jag kör ju väldigt volym grind så att nej, det var järnsmörja där ett tag alltså. 15 bord. Ja, det var väldigt mycket bord. Men det var roligt. Ja, jag var väldigt positiv. Jag sa ju det innan att nu har jag testat på att vara Danny Wine ett tag också. Så nu ska jag bara sluta vara med vanliga positiva jag. Så att det är bra. Man får extra energi om man är positiv. Även fast man kanske inte känner sig så positiv. Nej. Så kan det hjälpa till. Men ibland är det hopplöst. Det är sant. Precis som det är för Liverpool i ligatiteln. Skojar du eller? Jag fick in den alltså. Ja, fast jag vet, det var ju jättekonstigt sagt ändå bara för att... Ja, jag skojar. Ja, men jag kollade på mitt lag här. Ja, nej, jag förstår. Men det var gött att se. Det var lite läskigt där i slutet med senaste matchen. Ja, ni förtjänar ju inte en poäng. Nej, alltså West Ham var ju bra den matchen också. Ja. Så jag tror till och med att de hade statistiken med typ... Nej, det hade de inte alls. Nej, det hade de definitivt inte. Men de hade fler. Men vadå? Nej, jag tänkte bara svamla. Vad tänkte du säga? Jag har suttit och lyssnat för ni pratar om fotboll nu. Ja, exakt. Då kan vi lika gärna beta av FBL och CL, eller? Ja, vi tar det sist. För vi tar de här andra grejerna också för... Vi ska bara ta lite, vi kör ju nyhetssvepet, men frågan är om vi tar med allting där. Men i alla fall tänkte jag nämna att Run It Once, som är en känd pokersida, köps upp av ett företag som heter Rush Street för 6 miljoner dollar. Och Run It Once är ju, ja, det var ju Phil Galfond som var med och startade det. Och det har ju varit en väldigt, ja, en bra sida för mycket. Och de drog ju också igång att de skulle kunna köra... Man skulle kunna spela poker i en klient där. Så frågan är vad som kommer hända med den framöver och hur Phil Galfond kommer vara involverad. Jag lyckades inte riktigt hitta det i den nyheten som jag läste. Men det händer i alla fall. En annan grej som jag tyckte var lite kul, det var Win Millions. Först och främst så fick det rätt bra feedback från bland annat han Dan Smith som säger att det här är typ bättre än VSOP. Och spela där, så ja, Win vore säkert också roligt. Win Millions heter det. Och det var en spelare som skulle latcha omkring lite. Så det han gjorde var att han gick all in första handen. Jag tror det var knäckdottan han hade. Så var det en som hittade kung-kung. Betalade av. Och sen så var han ute. Så då, så snabbt kan man wasta 100k också. Fy fan. Alltså synar man ens med kung-kung där? Ja, jag tror att han sa att han gick all in blind liksom. Det var därför. Aha. Ja, då får man ju se det. Nej, han sa att han skulle göra. Jag kan säga vad så här. Vad står det här? Okej. Elvis Thomas knew what he was going to do in the first hand even before the cards were dealt. Så står det så här: på level 1 med blindsen 100-200 som en 200 ante, så fulls action till honom på knappen. Och han höll sitt ord och petade in 400 eller 40 000 chips, som är liksom 200x då.
Och sen så tänkte han, den andra spelaren, några sekunder i small blind och tryckte in kung, kung. Och sen så kom det den typ det äcklaste floppen, liksom bara så här, 9-4-5. Och han kunde liksom inte dra egentligen till så mycket. Och sen 4-3 på turn och river. Så var han ute. Kul. Ja, då han har nog ganska gott om pengar, kan jag tänka mig, om man lyckas göra en sån grej. Ja. Så det har hänt. Och sen, som var väldigt väntat förstås, det är ju att PokerStars väljer att cancella EPT Sochi på grund av Rysslands invasion i Ukraina. Så då drog de ett statement där och ja, cancella den fram tills att man kanske vet någonting bättre. Det är lite svårt att veta vad som kommer hända med poken, de här företagen, hur de kommer hantera det i Ryssland framöver. Det är väldigt många som har bojkottat att vara på den ryska marknaden. Extremt många företagare. Så ja, man får se lite hur det där kommer bli framöver. Men det var egentligen det som jag kunde hitta som var lite smått intressanta nyheter. Så om vi lämnar det så kan vi låta Daniel ta över med lite FBL och lite Champions League. Och där var poddrösten inne igen. Men skitsamma. Ja, Champions League. Det är returmöte imorgon, alltså igår för er som lyssnar. Och det är även matcher ikväll, onsdag. Då Real Madrid möter PSG hemma och Manchester City ska städa av Sporting på hemmaplan. Jag vet inte hur det gick för Liverpool, men jag antar att de vann igår. Samtidigt som Bayern München också troligtvis vann. Men ja, vi har ju en liga även i Champions League här. Och den ser ut så här att ja, jag har fortfarande grepp om ledningen. På andra plats så har vi Noah Sjögren som har 504 poäng. Jag har 514. Och på tredje plats har vi Kloptoberfest. Så ser det ut just nu. Det som blir kul, snart så börjar allsvenskan också, men det kan vi ta ett annat tillfälle. Där kommer vi också starta upp en fantasyliga. Så det blir kul. Jag tror spelet släpps nu på torsdag. Nya priser och sådär på spelare och så. Så ska försöka få med mig Keso också någon dag, tänkte jag. Oj, oj, den gamla racken. Ja, han är ändå insatt rätt mycket i allsvenskan så. Men vi kan även ta Premier League. Som sagt, det är ju lite dubbelomgångar. Själv drog ett wildcard som smackade på väldigt bra här. Och Ryan Fraser, han är riktigt fin gubbe. Han stängde in 1+1 mot Brighton. Så det var ju gött. Hade även kapten haveriet, Havertz. Så ja, vi jobbar Kane ikväll nu när vi spelar in det här avsnittet. Och vi jobbar att Dign inte spelar på torsdag. Vilket betyder att jag kanske får in Trent på 12 pinnar. Han hade tydligen covid och det hade de inte gått ut med. Men mitt i en dubbelomgång, den sista matchen för den vanliga omgången är ikväll, som sagt, Tottenham-Everton. Och på torsdag spelas 4 matcher som är de här dubbla matcherna för den här omgången. Och i Världsutanligan så har vi Alexander Hellgren fortfarande på första plats. Börjar jagas här av Pontus Dahlgren som har klättrat väldigt högt upp. Ja, ruschar på som fan. Sen har vi Alexander Silvergård på en tredje plats. Och Simon Gansby ligger stabilt 4. Jag tror han legat där 4-5 hela tiden. Jag klättrar väl från 10 till 7 hittills. Men som sagt, omgången är inte över än. Men häng med på fredag så ska vi gå igenom den kommande omgången. När vi vet lite mer på fantasystreamen. Vi kan väl också ta lite andelar då. Vi har imorgon, torsdag är EU-tips. Det är väldigt konstigt, udda att de brukar lägga på torsdagar, men det fanns väl inte tillräckligt många matcher på onsdagen. Men kupongen ser ganska kul ut. Det har blivit 2 väldigt dåliga utdelningar här på Europa-tipset. Och vi har väl inte fått så många rätt där, men jag tycker det ändå vi har spelat på rätt sätt. Ja.
är väl ganska nöjd med raden ändå. Så vi hoppas att det blir 3 gånger gilt här på torsdag och att vi kan lösa 13 är ju det vi hoppas på. Det jobbar ju för. Sen vet jag inte om det är så mycket jackpots mer. Men har ni något mer att tillägga då? Inte om det. För jag känner mig ganska klar. Nej, jag har ingenting här än. Nej. Faktiskt. Och då tackar vi för Daniels genomgång av FBL och Champions League. Och tackar också till alla er som har lyssnat här på avsnitt 90 av Valuepodden. Så det blir så att vi syns nästa avsnitt, vilket kommer vara 91 förstås. Så och säger då, vi tack och hej. Då har du en formaterad dator, Martin, annars så gör du den på den själv. Kom ihåg det. Då säger vi att Robin har en formaterad dator så han får igång sitt Audacity. Tack för att ni lyssnade. Ha det bra allesammans. Tack och hej. Hej då. Hej. Och här kommer resultatet till quizet som ni fick höra i början. Fråga 1 var ju om en pokerspelare talar om ett pocket pair. Vad menar han då? Och det var B. Ett par som han har fått i sin starthand. Fråga 2. Vad betyder gutshot på pokerspråk? Det var då svar C. Att en spelare saknar ett kort för att få till en stege. Fråga 3. Varför bär vissa spelare huvudbonader vid pokerbordet? Till exempel cowboyhattar. Och det var svar A. För att kunna dölja sina ögon under brättet. Fråga 4. När är det tillåtet att bluffa i Texas Hold'em? Och då är det svar B. När du vill. Fråga 5. Om man spelar poker på ett kasino så drar dealen alltid bort det översta kortet i leken innan han vänder upp floppen. Varför? Det är svar B. Förr i tiden var kortlekarna i så dåligt skick att spelarna kände igen korten på deras baksidor. På så sätt visste de vilka händer de skulle få och kunde satsa därefter. Det var allting. Hoppas ni fick alla rätt.